1982 eller 83 tror jag det var, då utvecklade jag en koppling till ARPANET som det hette på den tiden. Ordet internet kom senare. Så att vi i Sverige via ett system som heter COM-system som jag har varit med och utvecklat kunde skicka brev till och från internet. Och det var det allra första. Jag tror att det var en av de allra första kopplingarna från Sverige överhuvudtaget till ARPANET. Den här tekniken att många människor kunde kommunicera med varandra, utbyta information med varandra, det var någonting som jag väldigt tidigt trodde på och tyckte var väldigt intressant. Och jag försökte få mina chefer på FOA att bli intresserade av det, och jag fick ju också dem att betala kostnaden för att köpa den här dyra datorn, 7 miljoner. 7 miljoner på den tiden, det måste vara kanske 30 miljoner i dagens kostnad, så det var ju väldigt mycket pengar. COM-systemet, det var alltså ett forumsystem som kallades på den tiden. Det var ett system där man kunde, nu är det kallat för socialt internet, ofta samma sak, där man kan gå in och diskutera med varandra över olika ämnen. Det finns olika arior för olika ämnen, så kan man gå in och diskutera det vad man vill. Och det är ju en självklart naturlig del av internet idag, men på den tiden var det väldigt nytt. När vi gjorde det var 1977 som vi började utveckla det här. 78 var väl första versionen klar, tror jag. Vi gjorde ju huvudsakligen systemet för FOA och för universitetens del. Men så tog ett kontrakt med sådana här hobbydatorföreningar som fanns många på den tiden, om att deras medlemmar skulle kunna använda systemet för en väldigt låg taxa efter klockan 20 på kvällen. För då använde inte de som systemet var första hand till från universiteten, och FOA heter inte FOA längre, tror jag det heter FOI numera. De använder inte så mycket på kvällen efter 20, så då kunde vi titta igen till andra håll av den här möjligheten. Och det blir ju väldigt populärt bland hobbydatoranvändare och sådana att diskutera om sina hobbydatorer och hur man använder dem och så. Användningen var ju väldigt stor. Vi hade ju hundratals, idag är det ju hundratal ingenting när det gäller internet. Men på den tiden var det väldigt mycket. Det var ingen annan som hade nått någonting liknande i Sverige som vi hade. Vi hade alltså hundratals personer. De som använde det var ju mest forskare vid universiteten och datorintresserade människor, och det mesta de diskuterade om behandlade om datorer och deras användning och olika idéer om man ska kunna använda datorer med den teknik man hade på den tiden. Vår programbara, universitetet, skaffade sig en egen kopia av det här programmet som de installerade på sin egen dator, och även Tekniska högskolan skaffade en egen kopia av vårt program som de installerade på en egen dator för sina användares skull. Tekniskt var att man använde antingen en så kallad terminal som var en apparat man bara kunde skicka text vanligen på den tiden till och från en dator. Och terminaler var väldigt vanliga på den tiden därför att datorer var så dyrbara för den tiden. Så att man hade inte råd att om någon skulle ha en egen dator som man bara skulle använda för sin egen del, så skulle den datorn kosta flera hundratusen kronor. Och det var inte så många som hade råd med det, utan men hade då en teknik som gjorde att många kunde använda en dator på en gång. Den tekniken kallas för timesharing. Och då kopplade man sig från de här terminalerna som man kommunicerade med datorerna, så kunde många koppla sig till en dator. Och den dator som vi körde COM-systemet på, det var en dator som hette Odin på den tiden. Och det var den datorn, den var alltså ett stort antal jättelikt, fem eller tio stora jättelika plåtskåp som stod i en speciell datorhall som man hade på den tiden. Och den hade en räknekapacitet som var kanske en tusendel av en vanlig persondator som folk har hemma har idag. Det var så en oerhörd skillnad i kapacitet, och då var man ju tvungen att anpassa tekniken till det, att göra det väldigt enkelt så att man inte belastade datorn. Att ha mycket grafik och sånt som man idag har väldigt mycket på i datorer, det blev var för dyrbart för att göra med den typen av datorer, att den för väldigt speciella ändamål där man kunde anses ha råd att betala vad det kostade. Men de allra flesta hade den här enkla tekniken vi hade med de här terminalerna. Det gjordes ett tv-program om det här systemet av några väldigt, väldigt fientligt system, program som liksom skulle göra skandal över det hela.
Och de citerade då en del saker som en av våra användare hade skrivit som inte var så roliga saker. Han var väldigt aggressiv och hade en del underliga åsikter om saker och ting och påstod att Maj Wechselmann var en sovjetisk spion, skrev han bland annat. Och det var hon som orsakade att det blev ett telegram om det hela sen. Och sen hade en del ungdomar, de hade skrivit en del plumpa skämt i ett system, i ett möte som hette Roliga historier. Och jag inser nu att jag borde ha raderat allt det där så fort det hände, och då hade det antagligen inte blivit någonting av. Men det gjorde jag inte. Jag tänkte att vi får se vad som händer och vad folk tycker om det här, och insåg inte att det skulle kunna användas för att skandalisera vårt system.